inte. Inte på en så. Vill du hälsa? Jag var gullig. Och så glad. Nej. Nej, jag vill inte ha. Nu kom då. Ja, du är helt extra. Jag är så glad. Jag är jätteglad. Ja, jag ser det. Oj. Jag är så glad. Jag är jätteglad. Hej. Jätteglad. Oj. Vad är du glad? Hej. Jag är så glad. Ska du... Ja. Är du förkyld? Ja, kom du. Hej. Är du glad?